Ja, hej och välkomna till en ett avsnitt av Valpskott spelar Skyblock Survivor. Sen senaste avsnittet så har jag... Ja, ni ser ju här. Så här långt kom jag på det här bygget. Men oroa dig inte. Jag har skaffat nya... Ja, nu har jag huggit på mer kobbel och trä. Så att jag har lite byggmaterial till det här årsnittet. Så att jag ska gå undan. Förhoppningsvis så blir vi klara med både basen. Eller själva... ja, vad jag kallar basen nu. Men själva grunderna. Själva grundstommen. Här har det grillats fiender. Det har jag inte ens tänkt på. Här har blivit is, men det bara hackas under så blir det vatten igen. Så, men det kommer bli is igen, så att vi får fixa det där. Sen hade jag tänkt. Men nu ska vi bygga vidare. Så vi tar och gör trä utav det här. Trä är det billigare byggmaterialet här, känner jag. Så att det har vi råd att slösa med. Trä tog ju slut, men sen, ja, det var typ 9 stycken trän som jag hugg ner, så har man ju typ... Nej, det var inte ens det. Ja, jag vet inte fan hur många det var, men det var... Det vart 54 stycken wooden logs. Trästockar, så att säga. Vi ser här om vi kan bli... klar med någonting. Jo, men det här borde ju räcka. Så om en sån här stack räcker till nästan en hel. Ja, vi fyller ut den där också. Så. Ja, här kommer ju testet då. Om 60, vi gör så här. Vi byter ut den där mot den. Sen se till att jag kör lite rundade hörn för att jag sparar på material. Därför, ja, jag tänkte liksom bygga över sådär, men där. Inifrån så kommer det se symmetriskt ut. Utifrån. Där vi kommer vistas. För vi kommer inte vara inne så mycket. Sen när det väl sätts igång och fungerar. Jo då, det räckte. En sån där stack. Men nu ska vi bygga. Och det är här jag funderar på. Om vi tar kobbel till de här väggarna. Jag blir råd med. Nej. Ja, jag stönar. Jag är från Gnällbält, Arboga. Just ja, det är folk som har kommenterat där liksom. Från Stockholm, bla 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 liksom. Arboga ligger i Västmanland. Stockholm ligger i Stockholms län. Jag är inte en stockholmare. Har aldrig bott i Stockholm. Ja, förutom någon natt på ett hotell. Någon natt på ett slott också faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men det är inte så mycket ett slott som det var ett... Ja, det var en herrgård som hade byggt om till ett sjukhus eller äldreboende. Så, ja, skitsamma. Så gammal är jag inte, men ska inte gå in på detaljerna där, hur jag hamnade i den situationen. Hur som helst, nu ser det ut som att vi borde ha en till höjd här. Nu ska vi ha tak på det här bygget också. Och där tänkte jag köra i trä. Förstår ni? Oj, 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 vad det här går undan, tänkte jag säga, men jag är ganska duktig. Jag är en ganska duktig schackspelare, om jag får se det själv.
Nu var det där ett exakt citat, men gissa vilken film det var ifrån. Vad heter han? Ingmar Bergman. Film faktiskt. Jag försökte. Och nu är det ju tanken att om man bara har två i tak så kommer inte såna där Rushdiekurrar spanas här inne. Rushdiekurrar har vi nog med. Idiot. Här blir det dock inte rundade hörn. Vad heter det? Enderman. Det var det jag menar med lustigkurrar. Så för att spana dem där inne så kan ju de börja plocka sönder. Det som är där inne. Nu har du tänkt att på de här träplattorna, där ska monster spana. Och sen vandrar de omkring och sen kommer de börja vandra in i vattenströmmarna. Så kommer de puttas ner in i hålet och så faller de ner. Det är så designen är tänkt att den ska fungera. Och här inne kommer det vara jättemörkt. Jättemörkt förstås. Den är där och så blir den där och ja, så där. Ja, och tjej, vi ska ju inte upp här på taket så att vi kan ju lika gärna täppa igen här. Så där, den där, den där, den där. Vene, alltså här känns det som att skulle kunna byta material nu mitt i, men det tänker jag inte göra. Åh, då skulle jag hata mig själv om jag bytte. Så får jag i alla fall slut på det här och sen, ja, lika bra att gå ner och hugga mer trä. Vi har fått två stycken. Det räcker ju inte. Kanske ska jag ha ett annat projekt under tiden medan trä växer. Vad säger ni? Har ni något förslag? Och innan ni skriver någonting så måste ni inse att eller ja, i och för sig. Den där vatten, undervattens grejen, den skulle man kunna bygga. Och då kan vi bygga, eller inte undervattens, men en liten sjö. En liten, liten sjö. Den lär ju inte vara copyrighted. Alltså det känns mer som att trä växer mer på nätten eller på eftermiddagarna. På kvällningen. Vid solnedgången. Där har vi fått ett till trä. Då går vi och gör en till hacka. Inte hacka, men nu tror jag grannen har fest också. Det lär väl höras. Klockan är nu 23:53. Och jag har precis vaknat. Nej, jag har inte varit vaken sedan klockan. Ja, kan ha varit. Jag tror jag har lyckats somna om några gånger i morse för att jag har varit lite sjuk. Men typ klockan 8 tror jag minns. Gud, vilken osymmetri det är på. Det borde jag ta och gå upp och fixa nästan så att det blir osymmetrisk symmetri. Åh! Åh! En ostmåne! Jag måste tacka för alla fina förslag jag fått på månen. Jag tror jag använde i alla fall. Ja, det var ju någon som föreslog. Vad heter det? Dödsstjärnan. Det var nog det bästa förslaget, det tyckte jag var. The Death Star från Star Wars.
Just ja, det var där jag skulle bygga nu. Det använder du kobben till då. Inte dödsstjärnan då, men en stycken undervattensdamm. Eller inte undervattensdamm, men en damm. Damm. Skulle kunna, men vart sätter vi den då? Sätter den här då? Det var läckert. Hur tänker jag egentligen? Vi tar... Anlägger vi en damm. Jag bara det yttre. Det är en bokskille förstås. Anledningen att jag blir lite tyst här, det är att jag tycker att det är lite läskigt att stå så här. Speciellt på natten när det kretsar en pibokskille där borta. Nu är... Tjej, man skulle kunna bygga en... Jag gillar de här kanterna så att man inte trillar ner och slår ihjäl sig. Jona. Hur skulle det där se ut egentligen? Det är bra. Vi ska se om vi har, ja, där. Såna. Inget mer som vill ploppa upp. Vi vill inte ploppa upp. Du vill inte. Du kanske? Hej. Säker? Ja. Fick vi två stycken såna? Där har vi. Fick vi bara en? Det tar sig som obräda. Jaså? Ni tänkte att det var ett ypperligt tillfälle och... Jaha. just ja, det här var ju någonting vi... Ja, vi kan ju bara ta det vi har här. Så har vi lite facklor. Kan vi sitta facklor där ute i flanken? Jag tar och lägger ur mig, den där är ju absolut nödvändigast, viktigast. Är det någonting vi inte kan leva utan? Det är bara sånt vi kan återskapa. Den där är ju ganska värdefullt i och för sig. Ja, vi tar och vi ger oss. Vi lyser det här stället också. Sätter den där. Jag kan sätta den där också. Det kändes som att det har varit inte på mig. Ja, där trillade ni in igen. Tja! Läget! Trevligt att du kunde komma på besök. Ja, där har varit mitten och där är mitten. Och där, tja. Jag tänkte så här att om du skulle kunna flytta på lite grann. Ja, sådär ja. Ja, tack. Så har vi kul att vi kan ha ett sånt här samarbete du och jag utan att
att det händer någonting. Det tjusar käven. Om vi ska ta och bygga en nedervåning nu där, då behöver vi den där. Och jag tror att jag gör det här i omgångar förstås. Oj. Ja, där står du och bara trivs. Så där, och så lägger vi ur oss där bort. Där står en kille. P-box-kille förstås. Just, och sen ska vi ha koppel. Kullersten! Så där, nu ska vi... Ja, titta nu! Min kompis. Hej! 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 Det här kommer ju... Nej. Där förlorade jag. Jag dog. Återuppstå. Jaså. Det var ju inte riktigt för det. Men jag la ur mig trä, hoppas jag. Ja. Det var det absolut viktigaste. Oj, oj, oj. Men... Nej, resten var ju bara sånt jag kunde ersätta. Det kommer ju fram till. Det var ju i och för sig en hel del facklor där som gick bet. Och kobbel förstås. All min kobbel. Ja, men vi tar... Ja, det var ju oturligt. Sätter den där. Där. Så rann det inte ner någonting. Nej. Oh! Ja, vi tar och fyller på en hink igen då. Att jag aldrig lär mig. Ja, där försvann den. Och om vi tar en fackla någonstans ifrån. Där vi tycker att det sitter som i överflöd här till exempel. Det försvann symmetrin där, men på korsna. Vi sätter den där. Nu kan det inte, nu bör det inte kunna. Men vi har en sån där så det känns ju onödigt att hålla på. Nu kan vi bygga resten här uppifrån, men... ja, vi lägger ur oss den där och sen börjar snöa också. Ja, vet du vad jag tror att jag ska göra? Jag ska samla på mig ett lager med kobbel igen. Ersätta alla mina verktyg. Och det tror jag att jag ska göra redan nu. Ja, just det. Vi kan hugga ner de här träden. Men jag har kobbel så det räcker till en yxa. Ja, det där var ju läskigt. Hade jag klarat det, då hade jag fan utsett mig själv till världens bästa Minecraft-spelare. Men nu kändes det som att den titeln är fortfarande öppen. Ja, vad kallar det? Öppen för tagning, eller att man bemästrar den. Man gör sig förtjänt utav den, som jag just inte gjorde. Ge mig lite såna här. Ge mig en till sån där. Nej. Så där, nu har vi där i alla fall. Ja, jag gör så här att jag rundar av det här avsnittet nu. Det är 7 sekunder tidigt. 6, 5, 4, ja. Så... jag kände att jag var bara tvungen att vänta in den där.
Hur som helst, rundar av här nu och sen hackar jag på med en ny kobbelbudget. Så syns vi i nästa avsnitt. Tack, hej!